vi ta sen. Hej vatten. Gör du där även då? Det första du gör. Hur kom telefonskalkan i alla fall? Åh, jag gjorde samma sak. Jag tappade den istället. Det där ser ut som du gör, Disk. Nej, Weaver. Hallå allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video på min kanal. Idag ska vi köra Nässjö discgolf tillsammans med Johan och Christian. Christian har tin på hål 1 och kastar iväg en som turnar över lite för mycket och rullar ner mot vattnet. Jag skickar iväg en essence som går spikrakt och fadar lite längre fram. Hålet är 111 meter. Jag har väl 20 meter kvar till korg. Johan får iväg ett kast som går lite för mycket uppför och träffar björken och tvärstannar. Så både Christian och Johan får kasta framåt. Christian går förbi korgen lite för långt. Johan lägger en Anheuser som också går lite för långt åt höger. Jag hopputtar fram en Heiser som lägger sig precis vid korgen. Rullar lite men ingen fara. Christian gör ett gott försök för paret. Och Johan gör detsamma men studsar ovanpå korgen. En bit ifrån men Christian lyckas att lägga i en buggy och Johan gör detsamma. Jag petar i mitt par. Hål 2 är då 52 meter, par 3. Jag kastar en Hades på forehand. Den flippar över lite för mycket och går utsidan trädet och lägger sig lite bland grenarna. Men jag ligger ändå pin high. Christian kastar en forehand som har lite mer fade och går igenom träden. Men den blir lite kort. Och Johan tyvärr kickar i ett träd och går OB. Johan får fortsätta fram till en drop zone som ligger över bron. Och får försöka rädda par därifrån. Det blir ett högt heiser kast. Christian då, han gör ett kanonförsök för en birdie men missar lågt och så är det jag för min birdie och lyckas få den över kanten. Johan petar i en buggy och Christian får par. Hål 3 är 71 meter. Jag skickar en Svea som tyvärr turnar över lite för mycket än planerat. Och Christian, han råkar lägga den lite för mycket på heiser. Men träffar ett träd och ligger mitt i fairway. Johan skickar reko. Får lite turn på den och den fadar tillbaka. Håller sig ganska plant fram mot korgen. Christian spelar fram en zone på forehand. Bara lägger sig vid korg. Och jag ser inte ens korgen härifrån. Så att jag får bara försöka lägga fram den för ett par. Johan för birdie. Lång floating putt som faktiskt går i. Christian lyckas också göra en ganska lång putt och gå i för par. Och jag får mitt par. Hål 4 är 74 meter. Det är hazard innan vägen som man måste gå över. Johan får den lite långt till höger men lyckas ändå ta sig över. Christian han går ganska tätt till vänster men lyckas ta sig över och missar den lilla busken. Jag går ännu mer till vänster och försvinner ner i skogen där men grabbarna säger att jag ändå har ganska öppet fram till korg. Missar Johans framspel men den går förbi korgen lite långt. Christian missar grenen där så att han tar den och lägger sig vid korgen. Och jag har en öppen Anheuser putt som faktiskt lägger sig väldigt bra under korg. Johan då för paret. Tappar den alldeles för lågt och lägger sig vid korg. Så Christian petar ner paret, jag petar ner ett par och Johan tar en buggy. Hål 3, 73 meter, par 3. Svänger lite svagt vänster och lite uppåt. Christian får sin spikrakt i fel lucka och det är en OB-linje som följer där framme. Jag får ett jättebra kast, jag lyckas dock pricka en björk rätt i fairway.
Johan törnar över sin lite, men han prickar också en gren eller ett träd och stannar i fairway. Och så ska jag spela lite lätt fram, men totalt missar min Flexberg X forehand. Vi ser Johan dansa som en liten ballerina mellan gegga och blommor på fairway. Och jag skickar en Anheuser och lägger sig fint vid korg. Christian har mycket att tänka på och missar även denna gång grenen, så att han tar den och bara faller ner. Jag gör ett riktigt bra försök för paret, men tyvärr missar jag. Christian missar även sin putt. Så att Johan lyckas med paret, Christian bogey och jag en bogey. Hål 6, 93 meter, fejdar till höger. Johan får ett jättefint utkast. Det är inte korgen man ser rätt fram, utan den är ännu längre ner till höger. Christian tar samma disk, tyvärr lite låg, så den hinner inte fejda tillbaka, utan han får en cut roll men ligger ändå i fairway. Jag vill spela säkert, kasta en forehand. Där var det en björk även i denna fairway. Ska göra samma sak med att spela fram lite säkert här med bergexen. Bättre kast, men stannar tyvärr precis vid stenen. Johan lyckas flexa en zone jättefint och det är nära att han tar björken, men han lyckas gå förbi. Johan igen med en hög hyzer men ligger perfekt vid korg. Jag har då en lång putt för att rädda paret. Tyvärr jättemissar jag. Hål 7, 56 meter. En reko från Johan som han lyckas parkera korgen med. Jättefint. Christian går lågt. Lägger sig mitt fairway dock. Och jag lyckas snika igenom alla träden. Missade linjen men ligger på fairway. Christian ska spela fram för ett par. Men det gjorde han inte. Han får testa igen. Ligger han under korg. Svårt fotfäste här för mig, så att jag får bara lägga fram. Kan inte ta i riktigt i sörjan som var på marken. Ett par för mig, en birdie för Johan och en buggy för Christian. 55 meter uppåt, väldigt högt. Bra kast igen. Jättefin Anheuser av Johan. Christian vill göra samma. Och han lyckas. Kanonfin backhand turnover. Jag vill spela safe igen. Drar den tyvärr alldeles för högt upp och vi missar och filmar när jag spelar fram under korg. Så att jag tar ingen birdie här, utan jag går fram och lägger i mitt par nu. Medan de andra två får jättefina birdies. Jag låg ändå pin high men kunde inte sätta den. Hål 9, ett öhål, 52 meter. En reko putter på hyzer från Johan. Eventuellt att den ligger inne. Christian skickar en forehand. Det ska tilläggas att det är en ganska hög kulle ner, så man ser inte korgen eller ön. Jag skickar alldeles för högt, men det ser ändå ut som att den dimper ner på rätt ställe. Och både jag och Johan ligger inne. Christian, pang, vilket försök han gör där. Träffa korgen. Johan sätter sin birdie och då tänker jag så här i mitt huvud att jag ska inte bli bigputtad av Johan. Fokus på helt fel ställe så att jag total missar. Christian plus 2, jag plus 1 och Johan minus 1 inför back 9. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte prenumerera, glöm inte tumma upp videon, så ses vi i nästa. Ha det gott, hej!